den precis så som den lät när man flög för första gången i Tittihåp. För det finns ingen som lever som har hört den, va? Liksom, har vi lite grann. Men den är lite historisk i Tittihåp, va? Och i år då, som sagt, var bara ett exemplar. Vi ska se hur vi kan lägga om den också. Där har vi startat allting här idag. Tittihåp. 1903. All right. Från Bankarstadt 1886. Det. Så. Ja, vi försöker. Kör in lite på avslut och så ska vi se om vi kan få lyssna på en riktig racermotor i detta eminenta sammanhang. Jag ska ta en lite bränsle till så. Och så ska vi se om vi kan ge rättvisa åt Harry Miller, den stora motorkonstruktören. För att det är många cylindrar som ska dela på det hela. Och så får vi se om vi kan få lyssna på då inte bara världens första utan kanske också världens sista bilmotor av storlek att säga. Och
får räkna fingrarna efter det. Hur många kubik är det? Som de här Volvo-motorerna representerar. Men de är alltid, de gör sig bäst i verklig storlek inomhus. Flygvapenmuseet, de törs inte köra inomhus. Jag förstår inte varför. Men de kanske vet hur det fungerar. Ja, nu ska jag se om den och den och den och så och så och så. Thank you.